Ja. Ja, ni är varma nu. Där är en boll till. Ja, det ser bra ut. Mina damer och herrar, på min högra sida, Patrik Lundqvist, Malmö. Jonathan Nord, Aura. På min vänstra sida, Rickard Edderstedt, Team Fo, Uppsala. Thank you.
Daniel. Nu Kim, har vi kommit till kvällens sista match. Nu ska vi göra vårt bästa för att hålla uppe stämningen. Är det verkligen sant? Är det kvällens sista match? Det är kvällens sista match. Okej. Okay. Och vi har Fo Eidestedt, Uppsala-paret mot toppsidade. Patrik Lundqvist, Jonathan Nord. Verkar vara en lite publikmatch trots att det är sent här på lördagskvällen och vi har en melodifestival som många tittare kanske börjar gå över till. Så här i hallen är det folk kvar. Mm, det är bra det. Det ska vara folk kvar här inne när det pågår kvartsfinalspel i svenska mästerskapen. Och det är naturligtvis intressant för Fyrisfjärdens del vad som händer nu när de som vi hade så stora förhoppningar till här, Gert Kuncker och Andy Hartona, är borta. Nu är det istället hemvändaren Rikard Eidestedt i par med Team Fo, som jag ska inte säga överraskande står där de står, för de är så pass starka så de tog sig in från kvalet och direkt in nu här mot Patrik Lundqvist och Jonathan Nord från Malmö BK Aura. Och ja, det blir jämnt tror jag, och det ser jämnt ut också. Det här handlar väldigt mycket om initiativ. Vem är först på bollen? Vem får lagt ett press på motståndaren? Och begår de första misstagen kan man väl säga. Ja, Rickard och Tim är ganska gammalt strävsamt par. De har spelat med varandra sedan de var 16-17 år någonting tror jag. Ja, de är bra samspelare, så det är liksom, det är inte det det kommer att handla om i den här matchen. Här då handlar det i min värld om hur pass bra är Rickard Eidestedt egentligen just nu, där han faktiskt inte har spelat speciellt mycket. Han har ju varit i Singapore och studerat på universitetet här och har precis kommit hem. Så frågan är ju hur snabba reaktionerna är och hur mycket ork där finns nu, vad det verkligen blir tufft här mot de finalsidorna. Ja.
sen är det ju ingen snack, Daniel. För Rickard och Tims stil, där handlar det ju absolut om att Tim får komma fram och dirigera spelet fram vid nätet och kan göra sina små finurliga slag och finter och så vidare och tricks. Han är en riktig publikspelare när det vill sig. Och där Rickard mer ska lägga tung press från basplanet. Vilket fantastiskt konstslag här av Rickard Edestedt. Kul spel, riktigt i publikens smak. Det här underhållande slaget när han blir pressad med smash och tog bollen bakom ryggen. Stark gjorde Uppsala-spelaren och stark gjorde Uppsala-spelarna just nu. Där det står 10-9 till Rickard och Tim i första setet. Och så har vi första coachbytet efter Tim Fos precise stenhårde smash emellan skåningarna. 11-9 står det. Ja, tätt och jämnt och absolut helt oförutsägbart vad som kommer att hända just nu. På de andra banorna kan jag tala om för er att George Rimasti och Stefan Edvardsson har fått stryk med 21-16 i första och lägger under. Nej, det står 22-22 i andra sättet. De spelar mot Mattias Wigard och Nico Ruponen från Täby. Och sen har vi här dubbeln mellan Emanuel Hirschfeldt, fyrkärran, och Joakim Andersson Täby, som spelar mot Grans Bonodin Täby, och ja, man skulle tro att Emanuel var trött efter alla matcher han spelat idag i mixta här dubbel, men ja, de hänger på, men ligger dock under med 17-20 i första setet. Nu har då så Ruponen och Wigard vunnit med 24-22 i andra setet och är i semifinalen. Besegrar alltså George Rimasti, Stefan Edvardsson. Och vi är igång igen här på TV-banan. Thank you.
11 nio. 11 lika. Och det börjar bli kallt i hallen nu. Det är mycket kallt här i Fyrisfjärden just nu. Efterhand som publiken försvinner så blir det kallare och kallare. Ingen kroppsvärme längre. Det är bara du och jag. Och vi gör en sista match här. Hoppas vi kan väcka liv i hallen. Fortfarande otroligt jämnt i första setet här i herrdubbeln. Mellan Tim Furik och Edestedt på ena sidan. Och Patrik Lundqvist, Jonathan Nord på andra sidan. Det är just nu 13-12 till Fyrisfjärdenspelarna. Som alltså kom in i tävlingen från kvalspel. Men det är ju ett gott beprövat par som har spelat under flera år för Fyrisfjärden. Och enbart har varit i kvalspel på grund av att Rickard Edestedt inte har spelat någon badminton faktiskt i den här säsongen för Fyrisfjärden. Han har studerat i Singapore på universitetet där. Ja, 15-12 nu till Fyrisfjärdenspelarna. En trepoängsledning vid den här tidpunkten i setet kan vara avgörande. Tre poäng kan vara mycket nu här, så nära 21. Då ser vi återigen här betydelsen av en bra kortserv och det blev precis så mycket press på mottagarna här från de toppsidade skåningarna att bollen hamnade i nätet, så en fyrpoängsledning. Rickard verkar ha en del bränsle kvar i tanken här efter Singapore-sessionen. Så kommer han tillbaka och
riktigt bra form ut här mot toppsidan där Malmöparet. Han ser överraskande vältränad ut, må jag faktiskt säga. Överraskande, det är ju inte för att förnärma Rickard, men han har inte spelat mycket badminton, det vet vi ju. Men återigen, suget efter att spela igen. Man glömmer inte bort hur man spelar badminton bara för att man har varit borta från det förstås. Och han har hållit sig igång fysiskt, så ingen snack om att han ser riktigt välspelande ut faktiskt. Vi får se om det håller hela vägen, för det kan ju komma... Det är ju 2-1 eller eventuellt 2-set till, och det kan ju kanske sätta sig lite här när han har lite mindre badminton i kroppen än de andra tre på planen. Vi får se. Och där blir han borten för hög serv. 18-15 är det stöd 2. Jonathan, Patrik. 18-15. Ja, det är en obehaglig tidpunkt att bli bortdömd på Sören här. Det är stora omkostnader. Verkligen, det är tungt nu för Malmöparet att hämta upp det här. Banan bredvid den näst sista matchen, så kan vi säga att Grans på Nordin har tagit ledningen 21-18, 8-6 här mot gamla rävparet Joakim Andersson och Emanuel Hirschfeldt. Vi har kommit till 5 stycken setbollar till Edestedt och Foe. Vilket kommer vara 21-15. Imponerande diagonal smash av Tim, och enda kvarvarande Uppsala hoppet i här, hemmahoppet i herrdubbel, Tim och Foe ser ut att hålla sig kvar. Det är naturligtvis jättebra för fyrstjärnans del att man fortfarande har en herrdubbel med kanske. Men för mig är det ingen större överraskning nu efter jag har sett att Rickard Edestedt faktiskt håller måttet formmässigt, badmintonmässigt. De är mycket samspelade. De vet exakt vad de har varandra, och det ser man där inne. Så det är inte något med att Rickard kommer hem för att spela med någon han inte riktigt vet vem han ska spela och hur han ska spela tillsammans med. Så de har haft bra kontroll på det här sättet. Och de verkar faktiskt aningens skakade favoriterna från Malmö, må vi trots allt säga. Och vi har ju kvarvarande här, det har ju precis som mixdubben blivit en helt öppen tävling i herrdubben. Det är ju... Vi har kvar Johansson Berg och Salberg, och vi har också klara för semifinal Nikko Ruponen och Mattias Wigart. Som då tillsammans med matchen vi tittar på nu och Hirschfeldt Andersson mot Grans på Nordin är de kvarvarande. Så jag skulle säga att det är en kul kategori även det. Jag vågar inte gissa på vem som kommer vinna här dubbeln i årets SM. Klart vi ska gissa, men vi kan vända lite till vi har semifinalerna klara, Daniel. Vi väntar på dem. Nu ska vi se, nu är det upp till bevis som du säger om Rickard Edestedt kan hålla spelet uppe nu här även i andra setet. Och vad händer då om han inte kan när det blir tredje set? Det är en intressant match det här. Det är det vi får se. Lika. 2-1.
startad, Tim Fu. Vi ser, det krävs många bollar för att få ner den. Det är trögt i hallen med lite kylig temperatur och det är, de får slå nästan från halva plan för att få ner den. Men det är mycket intressant att se att för det första det är bra dubbelspel vi ser från bägge paren, det ska vi säga direkt. Jonas Norr och Patrik Lundqvist, de kämpar stenhårt där inne, men det som är intressant här i den här långa duellen, det är faktiskt att konstatera att Rickard Edestedt gör ingen misstag. Absolut inte, han spelar otroligt bra just nu, så det syns fortfarande inte att han har varit borta så länge. Sen är det ju återigen Tim Fo som ibland går in och slår sina lite finurliga slag, hittar andra placeringar för smashen och så vidare, som då öppnar upp för avgörande moment. Och man ser att de känner varandra, Tim och Rickard. Det är inga konstigheter. Om de har spelat så länge så vet de, kan de varandra utan och innan här. Så att... Här såg vi för första gången egentligen ett halvtaskigt slag tycker jag från Rickard Edestedt. Defensiv lyft blev alldeles för kort och Tim Fo var ju chanslös sen i efterhand där på smashen. Men ja, det är ju nu, det börjar kanske göra ont här. 5-7 andra, det har varit långa dueller. Så intressant att se, jag tror det är fysiken som avgör det här nu. Rickard gör det mesta rätt där. Han slår några lösa smashar för att komma in framåt och få precis det här kort han vill, men kan inte knipa dit den. Samtidigt på banan bredvid, Andersson Hedfeldt har påbörjat en comeback här och kvitterat till 16 lika i andra set där efter att ha förlorat första. Ja, och jag kan så bara komplettera här nu med 7 lika då. Och nu bemärker jag, noterar jag här att Rickard Edestedt gör sitt tredje enkla misstag, oprovocerade misstag här. Slår bara den nätet igen. Kan ju vara en tillfällig svacka, men vi får se. Det är ganska krävande spelstil han har också. Det ska slås hårt och det som du säger, det är svårt att få ner bollen för tillfället. Så man kanske ska välja en annan spelstil. Och samtidigt på banan bredvid så har Andersson Hirschfeldt ryckt ifrån 19-16 här nu i andra set.
Det blir 2016 och det är 4 setbollar för att kvittera ställningen. Och där har vi 1-1 i set. Hirschfeldt Andersson kvitterar. Kommer få se ett tredje set på banan bredvid. 8-9. Ja, jag må bara säga fulla beundran över Emanuel Hirschfeldts spel. Det är fantastiskt. Men spelar inte badminton längre i stort sett. Och väger helt klart lite för mycket i förhållande till att vara topptränad. Och ändå så efter många matcher så åker han med det här nu och ska ut i ett tredje set. Det är helt enkelt fantastiskt. Ja, han var ju framme i kvartsfinal även i mixdubbel där inte räckte hela vägen. Men ja, jag håller med. Det är inte så många som spelar två kategorier fram i kvartsfinal, tror jag. Nej, som helt otränad. Nej, det är det inte. Det är bra gjort. Snart blir dags för tredje set för Manuel Jocke mot Täby-paret. Under tiden har vi en helt jämn match på TV-banan. Edelstedt får upp lite tid nio. Som ni tittar kan se så är det just nu coach break i andra setet och det är akkurat lika jämnt som det var i första set. Dock nu med Malmö-spelarna i ledning med 11-10 och det kunde se ut som om att de har hittat någon typ av åtgärd mot Tim Fårik och Edelstedt. Det kunde se ut som om att de bör få grepp om det. De första sidade Malmö-spelarna. Men vi får se. Det är mycket nära på nu förmodligen. Och nu handlar det om att undvika misstagen. Jocke slidar över på andra sidan nätet, men kommer tillbaka. Vilken boll! Oj, som Tim avgör till slut. Publiken är som galen, Kim. Fantastisk duell. Vilken monsterfight från Malmö-spelarna. De slängde sig bägge två och ja, de var tryckt helt ner i parketten faktiskt. Men de kämpar benhårt här. Det var kul badminton. Bra reklam för sporten. Fruktansvärt bra sörd igen här, Rickard Edelstedt. Han har verkligen sörd bra i den här matchen. Och fin uppföljning med tredje slaget. Det är lite av det Rickard är bäst på, kan jag tycka, att
serva en tredje boll som säkert sitter i mycket från tiden i England. Och han var rankad som högst 16 på världsrankingen tillsammans med sin partner från England. Så mycket av det kan man se på de här första bollarna, att där är han duktig. Och en smash i mitten. Men återigen här, för att följa upp på Rickard, det är fortfarande hans förtjänst här att upplägget kommer upp till Tim. Bra serv, bra tredje slag och så kommer lyftet. Och ja, Tim Fo har en hel E4 motorväg emellan spelarna från Malmö. Som avslutas lite snöpligt med en klir som Tim får bra läge på, men droppar i nät. Ja, det var nog en viktig pinne för Malmö-spelarna här. Den här de fick här. Istället för 15-12 blir det 14-13. Det var ju nog oerhört viktigt för deras chans i det här sättet, tror jag. Det dyker också upp en tittarfråga här mitt under sändningen. Vad spelar man till i varje set? Och det är 21 som är poäng på varje boll, och det är 21 spelar man alltså. Mano på banan bredvid ropar här. Mano är lite besvikelse över sin miss han gör där, och publiken får sig ett gott skratt. Hata lika i den matchen i tredje. Ja, det ser ut som om att Patrik Jonasson har lite svårt att komma ikapp nu på allvar. Det är antingen två bollars försprång eller också en. Det är hela tiden där. De utökar, de får inte riktigt grepp om Rickard och Tim. Så nu är det alltså bara 5 bollar upp till matchseger för 4-4-spelarna. Försöker Malmö-spelaren med lite psykologi här. Ta en extra break. Här. Nu är man missnöjd med ett linjedomslut. Står det ut som. Det blir dömt. Nej, så som han får den till slut. Ja, just det. Uppsala-paret får den, ja. Ja. Men det var Malmö-spelarna som var missnöjda. Så nu är det återigen 17-15, 2-poängsledning. Vi kan inte se härifrån om bollen var inne eller ute. Men, lite sitter det säkert i huvudet här för Malmö-paret som är toppsidat i SM. Och det är bara 3 bollar från ett respass här i kvartfinalen. Och nu har vi alltså ett 3-poängsförsprång, och det... Med det spel Rickard och Tim har visat här, där de andra måste slita stenhårt för att vinna poängen. Då tror jag inte längre på Malmö-spelarna kommer ikapp här. Spelat
Tim Fo där. Och där kom en av de här luriga slagen att prata om, Tim. Ja, alltså Tim Fos kompetens över nätet är outstanding, tycker jag. Han ser verkligen möjligheterna där uppe och spelar oförutsägbart. Och den här stoppen är genialisk. De står bägge två på hälarna, Malmö-spelarna. Helt chanslösa. 2 poäng upp till en semifinalplats för Fyrisjöland-spelarna. Jag menar 3 poäng. Nej, 2 poäng, men nu är det bara 3 poängs försprång. Så var det. Det blir många timmar, ja, i hallen, Kim, tror jag. Det börjar frysa. Här kommer Tim fram. 2016 och 4 stycken matchbollar för att slå ut, ja, de toppsidade. Och ni hör ljudet i hallen. Är ett faktum för segern och sensationen. Det är många första sidade som har fått säga hej då här på lördagens spel. Och ännu ett par som viker, ja, in. Och fast jag, Rickard och Tim. Jag tycker det är väldigt bra gjort. Jag tycker det är en mindre överraskning eftersom vi inte riktigt visste var de var någonstans formmässigt. Och Rickard är istället med sitt långa sejour i Singapore. Men alltså, De visade fantastiskt bra spel, det må jag säga. Och det sista återigen, en mycket bra servsituation som öppnar upp för den här korta bollen ut i sidan här. Stark prestation. Jag tror vi ska försöka hugga de segrarna sista matchen här. Som en avslutning för kvällen. Ni är redo för studion direkt? Rickard och Tim börjar bli lite av en vinterstudie här, fast vi egentligen är i badmintonstudion. Men välkomna till studion, grabbar. Och jäkla skön match. Ni slår ut de första sidorna här i SM och vi diskuterade en del. Rickard, du har varit borta en del. Formen känns rätt bra. Formen känns på uppåtgående. Kan bli ännu bättre imorgon kanske. Det tror jag garanterat. Tim, du hade, ja, mycket finurliga slag här på slutet och vi sa det att de här... inte många i Sverige som har den tekniken här vid nät att kunna vinkla undan, och du gör det fint. Är det lite som sitter i från unga år? Jo, absolut. Jag har alltid velat spela badminton på mitt sätt, så som jag vill att det ska spelas. Och det är mycket entertainment. Snyggt. Det ska vara snyggt också. Senare har jag fått lite mer fight i mig, så det tackar man för. Ja, det är härligt, grabbar. Och vi ska... det är en match som håller på fortfarande. Vi har Andersson Hedfeldt i stor ledning där nu. Vilka ser ni som största konkurrenterna här? Nu är det ju 4 par kvar och det, nu kan allt hända. Så vad har ni som största konkurrenter nu när ni är framme i semifinal? Svårt att säga. Jag ser att alla 3 paren håller en jämn nivå och jag ser oss som favoriter. Det instämmer jag. Ja, vi tackar grabbarna och jag ska lycka till imorgon. Tack, tack, tack. Och medan vi har 6 bollar till Andersson Hirschfeldt i sista matchen.
Och där räddas första, 5 matchbollar kvar. Sista semifinalparet klart. Det blir Joakim Andersson och Mona Hirschfeldt som drar längsta stråt. Och med det så rundar vi av sändningen här från studion och hälsar er välkomna återigen imorgon för semifinaler.